Alltså, man behöver bara gå förbi kassan på diverse matvaruaffärer. Så är det så här, tidningar med bara så här, gå ner 10 kilo på en vecka, toppa sommarformen. Och liksom så blir du bikinisnygg i sommar. Antalet personer som söker hjälp för ätstörningar ökar och det är svårt att veta ifall det här är negativt eller positivt. Har vi blivit bättre på att prata om ätstörningar eller är det bara att folk blir så här, mer sjuka? Vad säger ni? Det har blivit lite så här munkavel, att det är så här, så fort man pratar om någon form av ätstörning har det blivit så här, nej, det är jättesmittsamt, det får man inte prata om. Vilket visst det är smittsamt, men så här, det är klart att man måste kunna prata om sjukdomen. Man måste veta om vad det är, hur man blir drabbad och så. Miranda, vad säger du? Hur pratas det om ätstörningar idag? Nej, men alltså, när jag snackar om det, man kan snacka om det, men det blir ofta lite så här stel stämning eller så här. Folk bara tittar på den och bara, nej men vi snackar inte om det. Eller det är liksom, ja, lite så här. Man kan snacka om det på sociala medier och influencers. Men det är lite svårt att snacka med sina kompisar om det. Jag har lite fakta här faktiskt. Ätstörningen anorexia har faktiskt den högsta dödligheten bland psykiska sjukdomar. Där 10% av anorektiker faktiskt dör till följd av sjukdomen. Får man lära sig hur allvarligt det är med en ätstörning? Jag tänker att man inte får lära sig hur allvarligt det är, utan det man ser när någon har anorexia är liksom bara det att någon är smal. Och inte allt annat som sker i kroppen eller som får den här personen att må så sjukt dåligt. Vad kan konsekvenserna vara? När man är sjuk så är man inte bara smal, utan det är så mycket mer som sker. Alltså man kan tappa håret, man kan få minnesrubbningar, man har svårt att sova och så vidare. Och det är ofta det man inte pratar så mycket om. Utan man tänker ofta den här smala personen som inte kan äta. Men det är så mycket mer i sjukdomen än att vara smal. Vad skulle du säga ungefär? Jag skulle säga också att det är en del av varför jag tror folk inte förstår sjukdomen eller liksom vet hur allvarlig den är också, att det liksom finns stereotyper kring sjukdomen. Att det är en privilegierad sjukdom, att det är bara unga vita tjejer som har anorexi, liksom som är smala, som blir sjuka. Och att det är liksom inte så allvarligt, utan det är en tonårssjuka, precis som typ tonårshormoner som kan vara depression. Ja, liksom. håller ni andra med om att det ses som en mindre allvarlig sjukdom? Ja, nej, men verkligen. Alltså, jag var ganska ung när jag blev sjuk. Och Hur gammal var du? Jag var 12, tror jag. Och alltså, jag trodde liksom att jag skulle ta en tablett och sen skulle jag bli frisk. Alltså, det var liksom så här, att man pratar liksom inte om det på det sättet och man förstår liksom inte heller allvaret i det heller. Jag kan helt hålla med dig om den här tabletten som jag trodde också skulle få mig att bli frisk. Om jag skulle veta allting som sker när man blir sjuk och hur dåligt man mår när man är sjuk, så skulle jag aldrig vilja bli sjuk. Vad är det värsta med att vara sjuk, skulle du säga? Alltså, det är nog bara att man har inget liv längre. Men exakt som du sa, alltså, man har absolut inget liv. Man tappar all social kontakt. Man kan liksom inte bara gå ut och ta en fika. Alltså, det funkar liksom inte så. Man har inget socialt liv eller någonting. Vad säger du, Matilda? Vad var det värsta för dig? Jag vet inte, jag tror att det var mycket att man isolerade sig. Att man skämdes ganska mycket för att så här, också att min omgivning visste väldigt lite om sjukdomen i och med att jag var ganska ung. Så jag vet inte, jag ville liksom inte riktigt prata om det heller. Att, så här, jag tror att skammen var... Man lever ju också i en typ av förnekelse i sig själv, för att man vill ju inte erkänna att man är sjuk. Även fast man vet det så mycket och man mår så illa, så vill man ju inte säga nej men du, jag är sjuk, jag måste ha hjälp. Utan man vill ju fortsätta, och det är väl det som är så allvarligt i det hela. När började det för dig? Just när kom din ätstörning? Jag har nog alltid varit lite ätstörd. Min ätstörning kom på grund av sexuella övergrepp när jag var barn, tills jag blev tonåring. Så för mig har det liksom berott på det. Det bildade ett självhat. Så, och jag visste väl inte hur jag skulle prata om det. Så för mig var det att kontrollera maten och liksom svälta mig själv som ett självskadebeteende som blev min form av liksom coping mechanism. Jag förstår. Vad är det för typ för att dämpa känslorna, de andra känslorna du hade? Ja. Idag är jag ju diagnostiserad med PTSD. Så, och när jag fattade det
varför jag mådde så dåligt. Ja. Då blev min tillfrisknadsperiod från ätstörningen väldigt kort. Mm. Men det här var ju typ 2-3 år sedan. Liksom. Men er andra, när började det för er? Alltså, jag fick det när jag skulle börja 7:an. Jag bytte skola och det var ganska mycket som hände i mitt liv just då. Så då var det, man ville bara ha kontroll över någonting för jag hade ingen koll på hela mitt liv. Och det kändes som att man skulle bli bättre här. Jag går på innebandy, att man skulle bli bättre där. Att man skulle kanske bli mer populär för att man blev smal. För det är typ så man har uppfattat det innan. Men känner ni så om man pratade om alla de här grejerna ni nämnt nu, om hur det är att faktiskt vara ätstörd, tror ni det typ hade hindrat er från att bli sjuka? Alltså om ni visste mer hur det var? Min anledning till varför det gick så långt som det gick, det var för att jag kunde inte hantera känslor. Jag tyckte det var väldigt jobbigt. Och då var det som att om jag kunde ta kontroll över dem så kunde jag göra det genom att ta kontroll över min mat. Men om jag skulle redan då märkt att du behöver ha hjälp, du måste gå och prata med någon för du kan inte fortsätta åt det hållet. Det är bättre att ta det hållet. Då skulle jag absolut göra det. För att när man väl är sjuk så tar det så himla lång tid att bli frisk också. Vad säger ni andra om det här? Hade det hindrat er ifall ni visste typ hur det var att vara ätstörd? Ja, alltså jag tror det. För i skolan eller så, eller i min förra skola innan jag blev ätstörd, jag minns inte att vi ens har pratat om ätstörningar och så. Men sen på min nya skola, då är det bara lärarna säger typ man äter ingenting, man blir smal. Det är ofta modeller som får det för att de ska vara smala typ. Det är typ det jag har fått veta. Det var det enda du fick höra? Ja, exakt. Du då, Jennifer, vad säger du? Ja, alltså nu säger jag också lite i egenskap som kampsportare som har fått nu innan det här programmet ta del av även manliga kampsportares perspektiv på det här. Att det är många som inte ens vet om att de är sjuka när de är sjuka. Och de vet inte vart de ska vända sig. De har aldrig hört någonting om ätstörningar. Det är bara små tjejer som drabbas av det. Men hur är det bland killar, de du kanske träffat? Om det är stigma bland kvinnor att prata om det så är det ännu större stigma bland män. För dem är det bara så här, vadå? Nej, det här är min livsstil. Och speciellt då kampsporter som att man kanske dietar inför tävlingar för att det är viktklasser. Vi har faktiskt fått in frågor från våra följare på Instagram om just det ämnet och jag tänkte att ni ska få svara på några av dem. Vi kör på första. Är du helt fri från dåliga tankar eller påverkas du bara inte av dem lika mycket längre? Alltså, jag tror att jag är friskförklarad sedan 3 år tillbaka. Och det är klart att jag är helt fri från sjukdomen, men jag tror att det är min kroppssätt att må dåligt. Så att om jag är jättestressad en period så kanske liksom klart att en tankebanan kan liksom falla in. Men jag vet ju hur jag hanterar den och jag vet vad jag ska göra när det kommer. Jag vet och även min familj vet ju och ser nej men nu kanske, eller så tror jag att man känner ju av alla signaler, man har stenkoll. Och så att jag har ju lärt mig så mycket om mat, om allt. Så att jag vet ju exakt vad jag ska göra. Och jag tror att det är skillnaden. Jag tror aldrig man blir helt fri. Helt med. Alltså, jag tror att man kan bli fri i tanken och jag tror att man kan leva ett fritt liv. Ja. Vi kör på nästa fråga. Vad är det bästa man kan göra som vän? Ifall man typ har någon nära kompis som är ätstörd. Jag tror det är jätteviktigt att man förstår att det är inte vännens ansvar att få den sjuke frisk. Hur var dina vänner? Alltså jag var ganska ung och det var ganska svårt. Jag tror sjukdomen var väldigt främmande för dem också. Men de var väldigt stöttande i annan ångest eller att de kunde distrahera mig och att det var ganska skönt. Men vi kom ju fram till ganska snabbt att det är inte deras jobb. Jag isolerade mig och flera av mina vänner har berättat efteråt att de blev jättepåverkade av min sjukdomsperiod och mitt sätt att tänka på just när jag gick i grundskolan. Men mina närstående, alltså mamma, mina syskon, de tyckte det var väldigt svårt. Jag förstår. Och jag tycker att är man en närstående så ska man söka hjälp av vården. Man ska inte ta på sig det på sig själv. För att det kommer knäcka dig. Alltså tänk
varenda högtid är ju liksom, det handlar om mat. Och det är just den här sjukdomen är matångest. Så att det går ju liksom inte att leva ett normalt liv. Så att sök hjälp, skulle jag säga. Från vården. Vi kör på nästa fråga. Hur håller ni er från att inte falla tillbaka i gammalt mönster? Jag har varit ätstörd sedan 2011 utan framsteg. Vad gör ni? Jag är ju frisk nu, så då är det ju bara, jag tänker bara tillbaka så här, alltså jag vill inte leva ett sånt liv, för det var bara liksom, det var inget positivt med det, även om jag var smalare här nu, alltså min kropp mådde ju ändå inte bra, då spelade det ju ingen roll och jag mådde ju inte bra. Så då är det, jag tänker mest bara så här, jag vill inte hamna där igen och så. Ja. Det är väl typ det enda jag gör, eller jag vet inte, så här, de här grejerna kommer jag inte kunna göra här om jag äter mindre. Det finns inget positivt med det. Precis. Vad gör ni andra? Vad gör du, Matilda? För att inte hamna i ett gammalt mönster. Så det handlar jättemycket om att, så här, att det är verkligen inte värt det. Och att jag bara insett att jag slösat typ 2 år på det här. Och att det är så här, jag blir nästan stressad av den tanken, för att det är så mycket jag har missat. Liksom, som man känner att man måste ta igen. Om jag är jättetrött och jättestressad, och då känner jag att det är jobbigt idag. Då ringer jag min mamma. Och sen så pratar mamma och så säger hon, ja men Ida, gör så här. Och så bara, ja, det låter bra. Så man kan ta hjälp av varandra också. Nice. Att man inte är själv, liksom. Det är väldigt viktigt. Nice. Vi kör på nästa fråga. Kan man verkligen bli frisk från en ätstörning? Vad säger du, Jennifer? Nej. Inte? Tyvärr tror jag alltid att sårbarheten finns där. Men precis som ni har sagt så lär man sig också att hantera de tankar som dyker upp. Även om en ätstörd tanke ploppar upp i mitt huvud så vet jag hur jag ska hantera den. Jag har lärt mig hur jag ska tänka om och ifrågasätta de här ätstörda tankarna. Ja. Och liksom utmanande ideal som triggar en. Det är så här, följer du Instagram-konton som triggar dig, ta bort dem. Avfölj. Så även ifall man är typ friskförklarad så anser att man ändå inte är frisk? Okay. Jag håller inte Vad säger med. du, Ida? Jag tycker att man kan bli frisk. Och jag tänker som att visst, man kanske har tankar ibland, men jag är fortfarande frisk. Och det är hur jag väljer att agera eller hantera de tankarna som gör att jag fortfarande är frisk. Och att jag kan hantera mina känslor idag. Och vad jag har för mål i livet. Jag minns bara att min syster, hon fick åka iväg till Stockholm. Och jag fick inte ens lämna huset utan att någon skulle vara med mig. Och jag sa bara, men varför kan inte jag göra sånt här? Och då var jag så, men nej Ida, nu får du minsann ta tag i ditt liv. Så jag tycker ändå att man kan bli frisk. Vad säger ni andra? Jag tror också att man kan bli liksom helt frisk. För jag känner mig liksom typ helt frisk nu. Alltså, även om man tänker så här, jag är frisk nu när man är mitt uppe i ätstörningen, då är man inte det. Men nu när jag har blivit friskskriven och liksom andra ser mig som frisk och jag själv känner att jag oftast inte har sådana tankar, då tror jag att jag är frisk. Men ofta, alltså jag kan ju tänka på det. Så, eller så här, tänka så här, nej jag borde inte käka det där, eller det där är onyttigt så. Då, alltså jag ser mig inte som sjuk då, för jag tror att jag tänker mindre sådana tankar än vad andra, mina kompisar och sånt gör. Ja. För de kan ju inte ens hantera det, eftersom att jag har lärt mig att hantera det. De har ju inte fått veta hur man gör det. Liksom. Kör på nästa fråga. Vad tycker ni om folk som har en stor plattform och photoshoppar sina kroppar? Alltså, nej, det är bara fruktansvärt. Jag tycker det är hemskt. Jag tycker absolut inte man ska göra det. För det är liksom många unga som ofta riskerar att drabbas av ätstörningar som kollar på det. Och då är det bara, du har ett ansvar, alltså inte den som har plattformen, har ett ansvar att ta hand om dem och liksom göra bra inspiration. Liksom så här. Du behöver inte vara på det här sättet. Och alltså, även om man själv mår dåligt över sig själv, så behöver man inte ta ut det på alla de där tusentals följare man har. Jag förstår. Det var alla tittarfrågor vi fick in, så tack så mycket till er som skickade. Och grymma svar. Vad skulle ni kunna beskriva vad en trigger är för någonting? Jag skulle säga att det är någonting som väcker ångesttankar hos en. Det är sånt som får en att liksom, må dåligt. Vad finns det för typ av triggers? Vad kan vara exempel på en trigger? Typ Instagram-konton som hetsar om träning och dieter och skönhetsingrepp och andra liksom samhällsideal
ideal. Ja. Jag kan tycka att jag tycker det är så bra att vissa influencers eller liksom kända i media pratar om sin ätstörning, men att många pratar om det på fel sätt. Att det är att de pratar om så här tillvägagångssätt och att det är så okej, när jag åt det här, då gjorde jag det här och det bara kändes jättedåligt. Men jag tänker inte det också, det är lite fel bild av själva sjukdomen. Att det är att man mår dåligt över maten. För visst, maten gör att man mår dåligt. Men det finns ju en bakomliggande orsak till varför man mår dåligt när man äter. Att det blir så mycket fokus på att det bara är att bli smal och mat. Att man behöver ta upp alla andra grejer Ja. också. Känner ni att samhället typ uppmuntrar till ätstörda beteenden? Oh, ja. På vilket Det sätt? är liksom så här, alltså, man behöver bara gå förbi kassan på diverse matvaruaffärer. Ja. Så är det så här, tidningar med bara så här, gå ner 10 kilo på en vecka. Toppa sommarformen. Och liksom så blir du bikinisnygg i sommar. Jag tror också att man tror att man inte blir påverkad fast man blir det. Att jättemycket ligger under medvetet också. Att så här, jag kan liksom gå förbi en, liksom, ja, men som du säger, det man brukar se vid kassan, så här, tidningsrubriker. Jag kan gå förbi och läsa, liksom, ja, men det tar mig någon sekund. Och så har det påverkat mig undermedvetet liksom på väldigt lång tid. Allt i samhället påverkar. Det är liksom med typ idrott. Alltså det är jättemycket inom så här idrotten. Man ska träna jättemycket och det blir väldigt mycket så här, du ska vara bäst annars så sänks du i den här graden eller sånt. Och typ skolan tycker jag också, det handlar inte om maten kanske, men det är ju liksom man ska vara bäst eller man ska få bra betyg och annars blir det liksom, för det känns nu för tiden blir det mer så här, betyget blir ens eget värde. Hur tror ni att man kan förhindra att allt fler blir ätstörda? Jag tänker så här ur ett kampsportsperspektiv att börja, alltså ska folk tävla, det första man ska göra är inte att prata om dieter utan man måste ta bort fokus från så här, skit i viktklassen, väg in där du är och ha kul. Miranda och Matilda, vad säger ni? Hur kan vi förhindra att fler blir ätstörda? Jag tror att det är bra att man liksom reagerar här om man ser någonting. Om man ser att ens kompis eller någon i laget eller någonting så här börjar bli smalare eller gå ner i vikt eller ser lite tröttare ut eller på något sätt att man liksom reagerar här och frågar så här, men hur mår du och sånt. För det är ju liksom, det kanske förhindrar här någonting längre fram. Det är ju svårare att bli frisk desto längre man har varit sjuk. Och då är det bara viktigt att man frågar, okej, jag gör dåliga saker mot mig själv eller så. Och att någon annan ser att jag mår dåligt. Då är det kanske lättare att liksom må bättre sen. Vad säger du, Matilda? Ja, jag tror det är viktigt att man har en liksom öppen dialog om det. Det är väldigt tabubelagt. Alltså jag vet att jag har liksom en historia när jag var sjuk så gick jag förbi, var så här på höstlovet och det var så här Halloween. Och så gick jag förbi en så här Halloween, eller vad som en kostym, alltså butik som hade Halloween-tema och så var liksom nya dräkten att vara ett anorexia-barn. Liksom. Att, så här, att man måste liksom förstå att det är liksom inget skämt på något sätt och det är liksom ingenting, alltså så här, det är helt absurt. Ja. Prata om psykiskt mående och att man ska söka hjälp om man mår dåligt och var hjälpen finns. För att i mitt fall så var det mer så här att nej, men jag ska inte söka hjälp. Det är ingenting för mig. Jag behöver inte sånt. Och sen när jag väl behövde det så visste jag bara inte var jag skulle vända mig. Och då tror jag att om man i tidig ålder informerar var man kan finna hjälp och att det är inget fel. Att man borde söka hjälp. Och att det är liksom som att säga att jag har jätteont i foten när jag går. Jag behöver söka vård för det här. Och så här, jag har jätteont i magen när jag äter. Jag behöver söka hjälp för det här. Verkligen, för det tror jag också är viktigt för de som är över 18 som blir sjuka. För då är det ingen förälder som kan säga eller så här, tvinga en till hjälp. Utan då är det ju en själv som faktiskt måste vilja och ta steget. Och det är där jag tror också det börjar spela mycket viktigare roll också. Guys, tack så jättemycket för att ni ville vara med och dela med er berättelser. Vad tycker ni? Hur kan vi få stopp på ätstörningar? Skriv till oss på våra sociala medier. Och om du misstänker att du lider av en ätstörning, då kan du kontakta UMO, elevhälsan på din skola eller en vårdcentral. Tack så mycket. Ha det bra. Hej då!